Display, tabel de commit. We'll be right back.
Όποιος και παππού και ήταν αυτό. Τσέκνες για σβούρια. Thank you.
Ja, eftersom det här är det sista bandet på hela festivalen så lär vi röja lite extra där för fan! Imorgon blir det värre! We'll be right back.
Did you have a good time? Well, did you? Well, appreciate that good times you have. Let's party on. Tack för oss. Han är här.